Let's go!
자, 미래의 레퍼블리케 Publiken bara yes, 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 yes. Okej, okay. Fast vi måste ändå göra oss redo om det blir det. Har ni pokalen? Har ni priserna i Lille Mattias? Här är stjärnorna här själva. Vi kan vi gå ner för säkerhets skull. Kör vi vet. Det känns inte. Han smakar mig till mig här uppe. Det är någon.